Två stycken, alltså det kan vara typ 4 mitten. En backar B just nu, var med på en B. Grenade out. Det är inte tillräckligt mål. Deploying flashbang. En plats. B, folk. Ja, sitta på B. Yes. Allt är för korta tror jag. Bra jobbat, Arlen. Bra jobbat, Take! Vilken jävla runda du gör! Du borde varit...